God morgon på er. Idag så ska ni följa med mig på en vloggdag. Och den här morgonen började med att jag grät. En massa tårar. Jag vet inte, det är bara typ brast för mig. Igår natt, eller ja, i natt så kom jag hem från en rättegång som var nere i Varberg. Det är nämligen så att en nära vän till mig blev... var ett förhållande där hon blev väldigt misshandlad. Och så var det en händelse som var bara tur att hon överlevde. Och det har vi varit rättegång om i 3 dagar. Och det har varit jättepåfrestande sen jag vaknade upp i morse och allt liksom kom till en. Nu vet man vaknar upp och bara shit, har det här verkligen hänt? Och man har suttit i den där rättssalen i så många timmar och bara stirrat på den här fula idioten som nu är misstänkt för ingen domen, så man kallar honom misstänkt. Och se min vän då sitta där och bli så påverkad och berätta i detaljer hur de här misshandlarna har gått till. Jättejobbigt. Och sen så insåg jag att Jimmy åker iväg imorgon bitti och kommer hem på torsdag kväll. Alltså söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Det är 5 dagar som jag ska vara själv med Aron. Jag älskar att vara med Aron, men det blir väldigt intensivt och jobbigt. Man har liksom alla nätter, alla dagar helt själv. Ja, det är en utmaning helt enkelt. Så i morse bara fall tårarna. Jag kunde inte hålla det tillbaka. Å andra sidan så känner jag så här, det är helt okej. Och det är jättebra att gråta, för då får man ut så mycket. Jag känner att nu har jag gråtit ut det här som byggdes på i rättegången. Alla känslor som man då höll inne för att liksom behålla lugnet i rättssalen. Så det var ändå skönt, för att då har jag ändå fått ut lite av det kanske. Och det här med att Jimmy åker iväg, det är bara för mig att ladda upp. Jimmy har gått upp till huset nu och ska spackla och ha med sig Aron, så han får vara där lite så jag får lite egen tid. Det gör jag genom att dricka kaffe. Jag har tagit en dusch. Ja, det var så min den här dagen startade. Det är okej. Det kan inte alltid vara på topp. Ibland får man faktiskt vara lite nere. Men man kan inte heller stanna i den där lilla svackan och vara nere liksom för alltid. Så jag tänker att jag ska mysa till det rejält idag. Jag ska gå upp till grabbarna, se hur huset ser ut. Och ni ska få följa med och se hur det ser ut. Jag har Frankie här. Min älskade lilla Frankie. Ska jag göra en rolig grej med Frankie i samarbete med Buddy. Body Pets Food, som är hundmat som är väldigt bra och premiumaktig. Men det kommer vi tillbaka till sen. Nu ska jag dricka upp mitt kaffe, kanske sätta upp mitt hår. Och herregud vad mitt hår ser ut. Det är inte okej. Jag ska städa lite och ta bort den där tvätten. Hej Frankie. Du kan alltid få mig på bra humör och bli glad. Du är världens mysigaste hund. Jag älskar och öppna kylen när man har varit borta ett tag. Oj, vad mycket grejer det fanns här. Shit, det är full. Vad ska jag äta? Nej, jag stänger den igen. Det var inget kul där. Vill ni se? Jag var ju borta på den här rättegången i 3 dagar. Och kolla. Alltså, bröstmjölk. Fullt med bröstmjölk överallt. Och sen ett tips till er som precis varit barn som ska provsmaka grejer. Här, alltså lägg ner puréer eller vad ni nu vill i såna här iskuber och så fryser ni in det. För i början så äter de ju inte en hel burk som är så här stor liksom. Så då brukar jag lägga ner den här i massa såna här och så fryser jag in, så tar jag ut en kub när han ska käka. Denna delen av videon är i samarbete med Buddy Pet Foods. Hello Frankie. Ligger du bra där Frankie? Okej, Buddy Pet Food är alltså hundmat utav hög kvalitet. Lika hög kvalitet som Frankies stil. Han ser så kunglig. Okej, anledningen till att jag älskar Buddy Pet Foods är för att 1. Det är 100 naturliga ingredienser. 2. Maten levereras direkt till dörren. 3. Du kan prenumerera på Buddy's Food. Jag tappar mig där för att jag inte visste vad det är. Prenumerera på deras hundmat. Så du kommer alltid ha mat hemma. Det kommer liksom aldrig vara tomt. Och det är så bra för mig, eftersom att jag ganska ofta kan glömma att köpa hundmat när vi är iväg och handlar. Och så slipper man bara på så här jobbiga konkiga påsar. Så det är 3. 4. Bara baka fodret långsamt i ugnen för att bevara
den naturliga näringen i maten och även behålla en god smak. Frank. Nu har ni chans att vinna ett helt års förbrukning till din hund eller till din mammas hund eller väns hund. Tre av er kommer vinna ett års förbrukning av Body Pet Foods. För att vara med och tävla så ska du 1. Följ Body Pet Foods på Instagram här. För att vara med och tävla så ska du 2. Lägg upp en bild på Instagram och hashtagga BeBody2Puppy. Den hashtaggen ska du hashtagga. Och 3, ni måste skriva en motivering varför just du, din hund, din mammas hund eller din kompis hund ska vinna. Och 3 vinnare kommer att dras den 12 februari. Så passa på att ta en nice bild nu och lägg upp på Instagram och glöm inte hashtaggen. Och är ni sugna på att gå in och testa Buddy's Pet Food så får ni nu en rabattkod från mig. Elinor30 ger er 30% på ett engångsköp eller 30% på en prenumeration. Så gå in, jag har länkat deras länk här nere. Du kan även gå in och göra en undersökning där du ser exakt vilket foder som är bäst för din hund. Gå in och kolla. Nu ska jag och Frankie göra en liten lek här. Jag ska nämligen gömma lite foder runt om i huset och så ska vi se om Frankie kan hitta det. Vad tror ni? Jag måste faktiskt vara helt ärlig så att jag tror att Frankie kommer suga på den här leken. För att han är ingen spår, han är liksom, han är ingen spårhund. Han är för ospårig för det. Ja, nu kör vi. Den här, den är svår. Vart är maten? Frankie, visa vilken sökhund du är nu. Kom, skattjakt. Inte där. Kom här. Spåra, lukta. Frankie, du var väldigt varm. Kall. Kan du gå i en ring? Frankie, här. Sök. Nu, kall, här. Varm. Alltså, där ligger den. Han ser. Frankie, här. Där. Duktig! Ja! En utav 4 hittade. Du suger. Nej, jag skojar, du är jätteduktig. Sök. Leta. Lukta dig till målet. Sök. Frankie, här. Där Frankie, där. Ja, duktig Frankie. Men så har du en till Frankie. En till kan du hitta. Sök nästa. Vi kan alla konstatera att jag inte har en sökhund i alla fall. Riktigt kepp på att söka. Här Frankie. Här ligger nästa. Där. Gå dit. Nej, nu gick du förbi den bokstavligen. Där. Ja! Duktig! Han hittade alla bitar. Men ingen hittade han själv. Jag fick hjälp honom alla. Okej, det här med skattjakt är inte hans grej. Men han älskar i alla fall godis. Eller godis. Han älskar i alla fall maten, så det är ju det huvudsakliga. Okej, det var det för oss. Nu tycker jag att han belönas med en promenad. Har ni sett vår uppfart? Det är bara is. Oj, och snö. Och jag har så här, såklart världens bästa vinterskor. 3 storlekar för stora som jag köpte när jag var gravid. Kul. Nu ska jag upp och kolla hur de har gjort i hisse. Hallå! Hej, hör du? Hej, står och spacklar Max. Ni täckte jag vart barn. Där är barnen. Han är med också. Han somnar lite så att han får vila lite. Han tycker också att det är jobbigt att jobba. Klart, det är jättejobbigt att vara på bygget. Men nu har vi gjort här, hela taket. Och sen inne i ditt rum har vi spacklat också. I min walk-in closet. Yeah! Här hörni ska ni få se. Fin inredning sen. Gud vad ni är duktiga. Nu har de gjort överallt. Nu har de gjort alla fönster. Älskling. Nu är alla fönster gjorda här. Snyggt. Och så vart det så här rundade hörn här. Där är Max. Hej Max.
Vad gör du, älskling? Man kan inte sitta här och lata sig. Nu har jag tagit bort några skruvar här för att det är en skiva här som de inte har skruvat fast. Åh nej. Ska jag klättra upp här och vi ser övervåningen? Var ska du, älskling? Klättra upp och vi ser där ute. Du vet vems våning det där är. Det är min. Nej. Det är Arons. Nej, det är min. Ska man ramla på den här trappan? Nej, ska vi gå upp där du? Kom igen. Oj, här har du isolering. Ja, men spring upp dit upp. Så går du runt och pratar lite. Jag ska stå här bara. Okej, jag passar kameran. Så här ser isoleringen ut. Det är typ, vi ser tidningar, älskling. Vi ser tidningar. Sönderrivna tidningar, så ni tur kanske ni ser någon intressant artikel. Sätt er på övervåningen. Än så länge så är det bara helt öppet här. Jimmy vill ha det så här öppet hela tiden. Men nu ska jag nog klättra ner för det här är läskigt. Vad sa du, hur skulle jag göra? Så trycker du bara in det så här. Sen tar du rakt på. Bara skrapa bort. Aha. Tryck in och sen dra bort. Okay. Tryck in allt eller? Ja, bara en liten klutt liksom. Så. Ja, och sen drar du bort det här. Dra bort det hårt. Ja, snyggt. Exakt så. En gång till. Men nu har det ju lite där. Ja, men det gör ingenting. Det slipas bort sen. Tryck i. En klick. Ja, och dra bort. Snyggt. Fan, du är pro på det här. Fan, det syns inte. Så det är ju helt borta. Bra. Den där har lite grann. Så. Snyggt. Viktigt är att det trycks in liksom i skruvskallen så att man inte ser dem sen. Så här gör man två gånger över hela huset. Mm. Nu ska jag göra en lyxlunch till grabbarna. För de orkar arbeta. Pasta och köttbullar. Så underskattat. Det är typ den maten vi käkar nu när vi bygger ut. Nej, men det är faktiskt fett enkelt. Så den här pissen bara står piper. Hej, nu håller den där plattan på pipa så där bara igen. Jag fattar ingenting, jag har torkat den och allting. Ja, men håll in den där startknappen i 10 sekunder. Det är så här en typ en lås eller någonting. Men varför gör den så? Jag vet inte, funkar den? Jag vet inte. Håll in 10 sekunder. Ja, nu funkar den. Irriterande. Nu ska vi upp och bjuda grabbarna på lunch. För jag har ju gjort mat i så här matlådor. För när de jobbar så vill de jobba på. Och så är det mycket mat, för jag hatar när man ska äta och så blir man inte mätt. Jag älskar att bli mätt. Så. Aron, har du vaknat? Har du vaknat? Snälla. Aron. Var det gott, älskling? Ja, så jävla. Så här är bäst när vi har köttbullar och makaroner. Lyxlunch. Hej älskling, sitter du här och ammar? Det är ändå nice att du är här på bygget liksom. Så kan du sitta här och amma, det känns liksom roligare när du är med här uppe. Det är roligare. Ja, nu sitter du faktiskt i min garderob som kommer bli där sen. Här blir min garderob, det är feting. Det finns ingen min garderob. Jo. Det finns min och din garderob och så finns det min och din garderob. Sluta.